Yo, what up och välkommen till del 2 utav Detroit Become Human. Eller Became Human. Jag har ingen aning om det här, men jag tror Became Human. Det låter bättre. Så jag tycker vi bara kör rakt in i den här videon. Och så kör vi del 2. Och gillar den här, glöm inte bort att ge den en fet like. Och lämna gärna en kommentar vad ni själva tycker och tänker om spelet och vad som händer i spelet. Så jag får se vad ni tycker, om jag kanske valde fel väg eller tog rätt väg, om jag skulle gjort något annat. Ja, ni förstår vad jag menar. Men jag tycker vi kör igång och fortsätter det här där vi slutade med att öppna den här lilla lådan då. Så kör vi. Fortsätt. Okej, nu ska vi bara ladda igen. Men perfekt, då hinner jag dricka lite kaffe. Uff, vad fint. 22, 23 och så bara flyger vi till 100 nu. Kanske. Kanske inte. Haha, jag skojar bara. Kul. Nej. Loading. Ja, jo, vi ser detta. Ja, kom igen då. Det tar ju väldigt lång tid här nu. Hallå. Jag vill ju spela idag. 8400. Nu så. Okej. Nu ska vi se vad vi skulle göra. Jag har glömt allting. Vi skulle öppna lådan var det. Men vi började på ett väldigt konstigt ställe. Vi började inte där vi var förra gången. Okej. Går vi in här? Jaha, vi har inte fått nyckeln av henne än. Okej. Får vi om det här lite snabbt. Vänlig. I'm sure we used to be friends before I was reset. Of course we were. Maybe we can be friends again. Yes, we can. Intressen. Vi kör som vi gjorde. Verkar tyst. You're very quiet. You're very quiet. I hope I don't scare you. Nej, självklart inte. Intressen. You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would I really like basketball. Namnet Kara. Ja, just det, det var det. Said you chose my name. Kara. Kara. How did you choose it? Jag tror faktiskt mamma hette Kara faktiskt. You forget to give me your key. Sweet. Gött. Två gånger i rad. Ja, det är fint det. Okej. Sådär ja. Nu ska vi öppna den här lådan som vi avslutade med. Öppna lådan. Och säg inte jag hade rätt. Okej, det är en fyrklövning. Okej. Kara. Nej, ska du inte vända på den? Andrew, come on Kara. Och det där ser inte alls bra ut. Vilken unge ritar såna bilder? Ja, det är ju den killen, jag glömde vad han heter nu. K någonting. Todd hette han väl ändå. Åh nej. Va? Vad menar han? Hon blir mördad utav... Damn! What the... Ja, det här är inte alls bra ju. Vad fick vi nu då? Vad tog vägen? Hur var det man gjorde allting här nu? Okej, så. Ska vi se. Vi bara... Vänta, nej, vad stod det där? Boskande uppdrag. Städa Todds... Nej, okej. Be Todd om nya önskningar. Okej. I'm on it. On the road again. Vi ska ner här. Hallå, vad gör du? Ja, men jag brukar också snurra runt i cirklar när jag ska gå ner för trappar. Aha, han kanske är här uppe. Ja, nej, nu då. Nej. Huh. Jo, men vad är den där snubben? Jag kan ju inte gå ner. Kan vi gå ner här nu? Jo, nu så funkar det.
skumt. Herregud. Okay. What are you doing? Oh, you better don't. I'm playing. You're playing. I know what you're thinking. You think your dad's a lowlife? Ja, det är du också. Huh? Huh? Fucking loser. Ja, det är precis vad du är. Get a job, take care of his family. Nej, det kan du verkligen inte. Jag vill precis städa allting. To make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up. I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Du, men hallå, du, låt bli henne nu, va? You hate me. Ja, jag hatar dig. Vad ska du bli snäll nu då? God. Ja, det är klart. What am I doing? I'm sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. Better be. You know I love you, don't you? You know I love you. Du älskar henne så mycket att du kastar en stol i tvärs över halva lägenheten. Ja. Jaha. Det gick snabbt. Okej. Okay. Ska vi se här. Och här missar vi ju hur mycket som helst. Vad var det jag städade på bottenvåningen? Jag var skitduktig. Missar så mycket alltså. Världsstatistik ska vi se. 77%. Okej. Okay. Nästan 100% städade flickans rum. Och det var många som gjorde allting. Kara ser vad. Nej, jag låst. Nej! Vad var vapnet då? Hittar en väg ner. Ja, men, eller det kanske jag har gjort. Jo, jo! Det har jag gjort, ja. Ja, nu är jag med igen. Okej. Okay. Men det var bra, det var bra. Ja, nu är vi han igen, okej. Okay. Vi är massa olika personer som vi ska försöka leva, göra så att de lever typ. Nu är jag med igen. Välkommen hem. Ja, oh, bara tackar. Lämna paket. Leave package. Okej, okay, men vi gör väl det då. Ställ ner. Coloring since. Ja, nu ska vi se här. Det finns mycket som man kan missa här. Öppna. Väck Carl på övervåningen. Hello birdie. Åh jäklar, var försiktig va. Slå. Varför skulle jag göra det? Eller vad menar ni med slå? Slå på, ja ja. Här. Ibland undrar man om man är smart. Okej. Okay. Vi startar. Ah, nej. Vi bara kör vidare. ska vi se. Kan man göra någonting här? Nej. Det, vi får gå upp då. Dum, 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 dum. Walking on sunshine. Wow, wow. Okej, vad är det här? Det är ju någon som behöver en stol för att åka ner. Kan vi göra någonting med den? Nej. Ingenting här. Okej. Okay. Ja, jo, det är en tavla. Jag ser det med. Den slickar. Den i nacken. Så kan man också göra. Alltså, det här huset var ju mega. Okej. Okay. Har vi någonting? Där är någonting där nere. Det är ju massa där nere. Men hur kommer vi... Jag kan väl inte gå in där ens. Det kan jag det. Vad... Eller jag skulle in där. Jo, det kanske jag skulle. Nej. Fortsätter gå då. Går vi in här? Är det här då? High tech! Vänta lite. Jag tänker inte missa någonting så vi går ner igen. Och så ser vi om vi kan gå in i de andra bottenvåningen då. Men det hade ju inte skadat om man kunde springa lite.
Kan de inte. Så ja, kolla nu. Nu så. Okej. Okay. Men vänta, va? Jag hade ju massa jag kunde pilla på här innan. Varför kan jag inte göra det nu då? Den tvn var ju inte lite fet. Kan vi gå in här? Ja, det kunde vi. Finns det någonting här inne då? Jo, men jag vet jag ska väcka, men jag tänkte att det skulle finnas någonting här att göra. Jag fattar inte. Det fanns ju massa grejer vi kunde göra innan. Ja, nej, men vi går väl upp och väcker han då. Carl! Nej, jag kan kolla här med. Okej, det är en målning. Trevligt. Ja, du är inte snabb. Det här spelet är 10 timmar långt, så vi har mycket spel framför oss. Nu går vi in i veckan. Dra undan gardinen. Eller ska vi väcka han på normalt sätt? Vi drar undan de här. Tycker jag. Låt mig. Fan vad jag hade blivit. Good morning, Carl. Good morning. It's 10 a.m. Good morning. The weather is partly cloudy, 54 degrees. 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers. It sounds like a good day to spend in bed. I agree. Du I did go to pick up the paint that you ordered. Okay. Oh yes, I've forgotten. Nu ska vi se här. Vad har vi att göra här då? Okay, vi... That is the difference between you and me, right, Marcus? You never forget anything. Nej, det gör jag inte. Men nu ska jag ge dig medicin, för jag är en doktor. Can you arm, please, Carl? No. Oh. Carl. Carl. Thank you. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Är rätt. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. Jajamän. All this effort to keep them going. Hmm. Men, what happened to your clothes? Vilka kläder? Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl. Well, då är vi, har vi trossiga kläder eller vad? Ah, där. Androids. Fan, den här gubben är ju smart ju. I hope they didn't harm you. Oh, no, no. They just pushed me around, Carl. I'm fine. Okay. I'm fine. I'll take you to the bathroom now. Den där gubben är ju skittrevlig. L1. Och så drar vi upp han. Sådär ja. Jaha, jag ska fortsätta hålla. Vad händer om jag släpper han då? Nej, det kan vi inte göra. Det kan vi inte göra. Det är för elakt. Åh, jäklar vilken ful katt. What the... L1, och så går vi. Vad har han redan gjort det han skulle göra? Det gick snabbt. Så där ja. X-Men, here we come. Ta Carl till matbordet. Anything special on the agenda today? Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. Gallery director left four messages asking to confirm your attendance. Men först så ska vi... I haven't decided yet. We'll see about that later. Okay. What else? Aj, vad tufft. Just your usual fan mail. I've already answered. Kolla vad smidigt. Åh, jäklar vad snabbt den gick. Any news from herregud. Vänta på mig. No, Carl. I can call him if you like. No. No, I don't Holly, brace yourself, cause we're going on an adventure. Kom in här. Nej, gör jag inte. I'm starving. Hi, my boy. Breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like. Oh, bacon och ägg, vad gott. Tänk vad gott det hade varit nu va. Frukost. I'm gonna serve you breakfast. What's going on here?
breakfast. Nej, vänta, nej, chilla lite. Jag håller på här. Ah, shit. Så är jag. Ska han äta allt det där? Ja, så tar vi det till han. Nu går vi ut med maten. Men vem var det som gjorde maten om det är redan klart? Han kommer äta kall mat då ju. Det är inte gott. Åh, voila! Det var inte Thank mycket you, mat. Television. Nej, vad tufft. Nej, men jag gör vad jag ska göra. Fan, vad snälla vi är. Why don't you find something to do while I finish my breakfast? I'm sure. Jaha, okej, okay, vad ska vi göra för något? Oj, oj, oj. Okej, nu ska vi se. Vad har vi gjort? Hitta någonting att göra. Okej. Då spelar vi piano. Eller böcker. Nej, glöm det. Vi ska inte läsa böcker. Nej, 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 nej. Piano. Vad var det? Det finns någonting mer vi måste hitta. Vad är det för något? Spela schack. Nej. Så där har vi låst upp allting där. Gott. Men vi ska köra piano. Spela. Nej, jag vill spela piano. Oj, se om du är en riktig android som kan spela massa där. Gåtfull intim. Men jag, alltså han blir precis typ nedslagen. Så hoppfull blir nog bra. Känner hopp om livet. Nej, jag spelar. Tufft. Jaha. Det här är ju... Damn. Okej, det finaste vi kan. Det var väldigt fin musik måste jag säga. Nej, men nu har vi spelat. Vad tyckte du, gubbe? Something has changed in the way you play. I play. Sometimes I think you have more humanity than most humans. Oh. One day I won't be here to take care of you anymore. Vad är det jag ska ta hand om dig? You have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. Det här är någonting ni kan ta till er. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be. Precis. Lyssna på han. Let's go to the studio. Var vem du vill. Gör vad du vill. Skit i alla andra. Res dig. Ta Carl till ateljén. Okej, okay, Carl. Vad är ateljén då? Vad är det för något? Jag vet inte vad det är för något. Hack. Ja, nu är det. Wow. Det här var sjukt hur mycket pengar har den här gubben. Let's see where we left off. Remove the sheet. Hada!
Okej, okay. Jag ska göra det. Ja, det är trevligt. Tada! Han är, jag vet inte om det där var snyggt eller fult. Städa ateljén, men ska vi behöva städa igen? Jo, nu vet jag varför han behövde färg. Han är målare. Städa. Men han behöver väl dem? Dom. Jag hade velat ha en sån Android. Det här var ett asket. Jag hade ju varit schysst mot det, i alla fall till skillnad från de där elaka personerna. Är vi klara? Det kan vi inte vara. Här borta har vi massa, tror jag. Städa. Nej. Där borta. Spring med dig. Städa. Nu då? Fortsätt gå. Har vi någonting här? Där har vi lite till. Jag kan inte gå där, jag menar det. Nej, men jag var ju nästan klar. Men det var ju typ en halv sekund. Ja, det ser vackert ut. Mycket fint. Så. Jag är stolt över det. What's your verdict, Marcus? Vad är det för någonting? Men jag tycker den är tuff. Yes, there is something about it. Something I can't quite define. Nej, samma här. I guess I like it. Me too. The truth is, I have nothing left to say anymore. Nej. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Carl. Nej, du menar så. But enough about me. Let's see if you have any talent. Oh, I will show you, mister. Try painting something. Okay, nej, men vi kör. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. Vad ska vi måla? Okej. Okay. Kolla vad glad han blev. Ja, nej, men jag är expert på det här. Nu ska vi välja. Hitta ett motiv att måla. Måla av statyn. Måla av bänken. Finns väl någonting annat? Vi målar av hans. Okej. Okay. Kolla, jag målar med. Jag är ju grym på det. Och så, vad fan är det för något? Snett upp, okej. Okay. Du drog 4 gånger. That is a perfect copy. I want you to reality. Paint something the of your own. It's not about replicating the world, it's about interpreting and improving on it, showing something you see. Okay, nej, men vi visar. Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. I... Go on, go. Try it. Grab that canvas. Jag vill måla någonting då. Någonting som vi känner att det är vi. Visa att vi faktiskt är mänskliga. Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Oh, oh, oh. Okay. Fan, vad fint spel. Try to imagine something that doesn't exist. Something you've never seen. Now concentrate on how it makes you. Hur ska man kunna göra det? And let your hand drift across the canvas. Okej. Okay. Ska vi behöva måla nu igen eller? Android identitet. Hopplöshet. Tvivel. Fånga. Han är ju inte fångad, men ändå hopplöshet. Han känner sig nog lite hopplös. Kör hopplöshet. Vi målar hela duken fin. Ja, höger, okej.
I can do this. Vänster, höger, gissar jag på. Kolla vad vi kan. Lite till. Vad målar vi för något? Oh damn. Vi är fan experter på det här ju. Såg ni den här målningen eller? Hohoho. Hey dad. Åh, jag visste att du var hans son. Leo. I didn't hear you come in. No, I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. Han känns som en sån som bara vill ha grejer. You all right? Nej, det är han inte. Han vill ha något. Oh yeah, yeah, I'm fine. Hey, listen. Jag visste det. Cash, dad. Visste det. Again. What happened to the money I just gave you? It just goes, you know. Yeah. Oh. Yeah, you're on it again, aren't you? No. No, no, I swear it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash. Damn. I'm an android. Sorry. Good. The answer's no. What? Nice. Why? You know why. I bought. Yeah, I think I do know why. You'd rather take care of your plastic toy here than your own son. Ja, men jag håller inte på med droger i alla fall. What's no pengar typ. Smarter, more obedient, not like me. Ja, right? But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine. Leo, that's enough. Enough. Nej, vi får inte slå tillbaka ju. You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, dad. Jo då. Han älskar dig för han inte ger dig pengar så du inte ska dö. Dumme fan. Får vi förstå lite så. Åh herregud. Vad tycker ni om han? Hans son? Oh. Gud vad mycket det är bra där. Antal poäng 1460. Nice. Då kollar vi världsstatistik. Nu ska vi se här. Lämna paket, gjorde vi. Aktivera fåglar. Jag missar två grejer. Vad då för något? 68%. Carl C. Va? Okej. Okay. Hitta någonting att göra. 44 spelar piano. Mm. 20% hoppfull. Åh, det var ändå ganska bra. Måla av Karls målning 27%. Måla fram. Måla från hjärtat. Okej, okay, ja. Identitet. Åh, gött. Hopplöshet 8% bara. Va? Jaha, Leo bröt sig in för mer pengar. Ja. Herregud, det är ju helt sjukt. Ja. Men det var i alla fall allting för den här videon. Så jag hoppas ni tyckte om den här del 2. Och så glöm inte bort att gilla och lämna en kommentar ifall ni vill se del 3. För att det här spelet är sjukt intressant. Så det var i alla fall allting för den här videon. Så hoppas ni tyckte om den. Och ni får det bästa nästa gång. Peace out! Can't keep me down, lost my thoughts, feel like I could drown. Oh no, can't have it now, buried so deep, I'm below the ground. I go-